Hej, jag ska visa några övningar för att stärka upp bröstryggen. Och då har vi ett vanligt gummiband. Man kan hålla så här underifrån och bara rotera bakåt. Och det funkar lika bra med ett vanligt gummiband. Alltså träningsgummiband då. Så då tänker jag att du kniper åt mellan skulderbladen. En annan variant. De här övningarna tar också väldigt bra på baksida axlar. Man jobbar med raka armar. Man jobbar kors. Eller bara rakt. Utåt sidan. Enkla men bra övningar för oss som sitter mycket framför datorerna och kanske blir lite lätt framåtroterade.